15 år är en lång tid. 5475 utdragna dagar. 131 400 ensamma timmar. 7 884 000 minuter. Minuter av längtan. Dagar och timmar då ens barn hinner växa upp. Älskade familjemedlemmar dö och minnen blekna. Och diktaturens kreatur hinner utöva sitt själlösa förtryck vid tusen och åter tusen tillfällen. Sitt en stund till stöd för David. Slut dina ögon och tänk på vad du själv skulle ha missat om någon tagit de senaste 15 åren av ditt liv. Blunda också och tänk på hur det skulle vara att bo i ett land präglat av förtryck där du berövats den mest grundläggande av rättigheter, din yttrandefrihet. David Isaak sitter fängslad för att han startade Eritreas första oberoende tidning, Zetit. I Zetit fick de som var regimkritiska möjlighet att kritisera president Isaias Afewerki och hur han styrde Eritrea. Presidenten ville tysta all debatt i Eritrea och han lät fängsla David och flera andra den 23 september för 15 år sedan. 15 år är en lång tid, men hoppet är inte ute. Tänk på att Nelson Mandela satt fängslad i 27 år för att sen bli sitt lands president och mottagare av Nobels fredspris. Och Mahatma Gandhi, han arresterades 13 gånger och satt fängslad under många år för att sen bli en av grundarna till det fria Indien och officiell landsfader. Många av historiens frihetshjältar har fått betala dyrt för sin demokrati och yttrandefrihet. Vi får aldrig glömma David och det han offrat för något som de flesta av oss kan ta för givet, yttrandefriheten. Övergreppen mot David är fruktansvärda, men hoppet är inte ute.